Hej, jag heter Astrid Stenberg. Jag kommer från Helsingfors och är 19 år gammal. Blev färdig från gymnasiet i Töle förra våren. Så jag har jobbat på Svenska Teatern. Kristina har för mig varit en hemskt bra upplevelse. Bara det att man får vara i den miljön som musikal ger. Så det har varit hemskt lärorikt fast jag inte själv har stått på scenen. Jag är starkast med sång och musik. Det har jag hållit på med länge. Professionellt så måste man jobba sig ganska mycket framåt själv. Det är bara du som står på scenen, det är bara du som boxas. Fast du förstås har hjälp av coacher och sånglärare och allt sånt, så är det ändå dig det hänger på.